Vi ska lösa lite mer exponentialekvationer. Till exempel ska vi nu lösa ekvationen 3 upphöjt till x är lika med 5. Det är ju lite nytt nu. För det är så att vi har ju löst såna här ekvationer. Till exempel 10 upphöjt x är lika med 7 har vi löst. Därför att då kom vi fram till att om vi ska ta reda på x där så skulle man ta logaritmen för 7. Vi har också löst ekvationer där det stod lx är lika med 2. Och insett att där får man x 10 upphöjt till 2. Men om ekvationerna inte är så att det är 10 upphöjt utan att det är något annat. 3 upphöjt till x är lika med 5. Hur gör man då? Jo, då ska vi ta hjälp av en grej, att vilket tal som helst, a kallar vi det för, kan skrivas som a är lika med 10 till lga. Det var det vi gjorde förut också. Att 10 upphöjt och logaritmer, de tar ut varandra. Så 10 till lga kan man skriva. Man kan också skriva lg 10. För båda de där är a. Upphöjt och logaritmen tar ut. Så det ska vi ha nytta av nu. På vilket sätt då? Jo, om vi vill skriva den här femman till exempel, den vill vi skriva på det här sättet. Att 5 är lika med 10 upphöjt till LG5. Ja, men då skriver vi det. 10 upphöjt till LG5. Därför att det där är samma sak som 5. Då gör vi likadant med den där trean. 3 kan vi skriva som 10 upphöjt till LG3. Men x:et då? Jo, det ska vara allt det där som ju är 3. Det ska vara upphöjt till x. Och vad händer då? Vad har vi för nytta av det här? Jo, då kan man göra så här. Att vi ska kolla på formeln. Jag tar upphöjt till någonting annat. Log 3 är ju ett tal och så upphöjt igen. Så upphöjt och upphöjt, vad gäller då egentligen? Vi kollar på formelblad. Och potenslagar. Vi har ju alltså typ det här. A upphöjt till x, upphöjt till y. Då kan man skriva dem som gånger, de där små upphöjda där. Ja, men då gör vi det. LG3 och x kan vi skriva som gånger varandra om vi tar bort varandra. Så vi skriver upphöjt och så x framför x är log 3. Det där är samma sak. Tenslag. Det kan vara 10 upphöjt till 5. Okej, nu står det 10 upphöjt på båda sidor. Då kan vi ju stryka dem mot varandra. Stryk den och stryk den. Så här står det nu x gånger log 3 är lika med log 5. Log 3 och log 5, det är vanliga tal. Så vi kan göra som en vanlig ekvation. X gånger någonting är lika med någonting. Ja, men då vill vi ha x ensamt så vi måste ju dela med log 3 på båda sidor. Log 3 och log 3 stryks. X. Och då får man ju ändra svara exakt. Ska man svara exakt då blir det där. Om vi då nu räknar. Då slår vi log 5 delat log 3. Kolla vad det blir. Log 5. Delat log 3. Så 1,46 ungefär. Vi kollar för säkerhets skull. 3 upphöjt x är lika med 5. Vi låter GeoGebra lösa den. Lös. E upphöjt x lika med 5. Ja, den gör så där. Det blir någonting delat, men vi vill inte ha så där. Vi vill ha ungefär.
Samma sak, va? 1,46. Det är nativt att vi ritar upp funktionen. Upphöjt till x. Vi skriver y lika med 5. Kan vi zooma in lite grann också. Och så ska vi kolla vad de skär varann. X 1,46 ungefär. Ja, men då känner vi oss övertygade om att det är ju rätt. Så det här är den långa vägen att lösa de här. Att man sätter 10 upphöjt i log på båda sidor. Men vi kan ju faktiskt inse ända på en gång här att om vi börjar igen. 3 är lika. Det snabba sättet på det här det är egentligen att hoppa hit på en gång. Lite olika. En del vill göra hela vägen, en del vill lära sig snabba sättet. Och det är att har vi en siffra upphöjt x lika med en siffra, då kan man sätta log framför direkt. Log på båda sidor, det vill säga det vi har gjort här. Bara det att x hamnar ju framför. Och det gör det ju därför att här var det upphöjt. Men det blev samma som gånger när det var som upphöjt. Så därför kan vi sätta det så här på en gång. Så vi hoppar ända hit ner på en gång. Och så delar jag log 3. Log 3. Så det här är väl mer för att förstå vad man gör. Och det här är lite snabbare sätt. Så man får välja själv vad man gör. Så har vi löst 3 upphöjt x lika med 5. Men hur löser man x upphöjt till 3 lika med 5? Och det är ju inte samma sak. Det vi ska komma ihåg är att logaritmer använder man när det är upphöjt till x. När det är x upphöjt till, då är det annat. X upphöjt till 3 är lika med 5. Det här gjorde vi med att 1. Och då var det så här att den blev så ful så vi gör en ny 5. Ska man lösa det där och få fram x, då måste man ta tredje roten ur 5. Eller att man tar 1. Så är det upphöjt till 3 där, tar man tredje roten ur 5. Eller upphöjt till en tredjedel på 5. Och så måste vi ju räkna ut det. Tredje roten hittar vi ju inte här. Här har vi bara vanliga roten. Så vi måste ju gå till nästa. Där har vi en annan rot. Tredje roten ur 5. 1,7. 1,71 ungefär. Eller 5. Upphöjt i en tredjedel. Samma sak. Så man väljer vilken man vill själv. Så ungefär 1,71 för det där. De där måste man skilja åt. Väldigt vanligt att man gör fel. Det kallas potensekvation. När det är x. Om det var upphöjt till x. Kallar det för. För den där vill jag hoppa omkring då. Och den här är uppe när det var 3 upphöjt x, det kallas för en exponential ekvation. Det skiljer vi på. Okej, vi testar att lösa några stycken. 2 upphöjt x är lika med 9. 2 kunde vi skriva som 10 upphöjt i log 2. Och sen ska allt vara upphöjt x. 9 kunde vi skriva som 10 upphöjt i log 9. Tenslagarna säger att de här två ska vi multiplicera ihop. Vi ska sätta fram. Vi har 10 upphöjt i på båda.
Innebär att då. Genast stryks så har vi x gånger log 2 lika med log 9. Vi ska ta reda på x, så vi måste dela med log 2 på båda sidor. X blir ungefär. Vänder vi om den där. Så 3,17 ungefär. Vi kan gå lös eller om man vill. Sätt här nu. Så kunde man sätta log 2 och flytta fram x:et. Lika med log 9. Dela med log 2. Dela med log 2. 3,17. X upphöjt till 7 är lika med 23. Och då var det ju inte exponential utan potens. Det vill säga, ska vi ta reda på x här nu, då skulle vi ta sjunde roten ur 23. Eller 23, oj, 23 upphöjt till 7. Så slår jag. Så skiljer potens och potential. Japp, två sista. 4,3 gånger 5 upphöjt till x är lika med 70. Då inser vi att ja, det är upphöjt till x, då är det exponential. Men vi får inte ha siffror framför. Så det första vi måste göra här är att dela med 4,3 på båda. Så vi har 5 upphöjt till x. Och så får vi slå 70 delat till 4,3. Så 16,28 säger vi. Sen får vi göra varianter. Nu har vi resten av det här. Vi har 10 upphöjt till. Vi gånglar ihop så vi sätter x framför. Här gör vi ingenting. Kan du stryka 10:orna? Vi har x gånger log 5. Lika med log 16,28. Vi delar med log 5 på båda. Vår x ungefär. Alternativt den snabba vägen härifrån. Att vi sätter log 5. X toppar fram. Log 16,28. Och sen samma.
Dela log 5. Dela log 5. 1,73. Och den sista. 10 000 gånger x upphöjt till 6 är lika med 20 000. Ja. Och då tänker vi x upphöjt till potens. Det vill säga vi ska göra det här åt det här. Men det får inte vara siffror framför. Först. Får vi x genom att ta sjätte roten ur 2. X är ungefär 1,12. Alternativt ta 2 upphöjt till 1 sjättedel. Så förhoppningsvis blir samma sak. Jajamän. Så det var lite grann om exponentialekvationer och distansekvationer och skillnad.